Den är jättebra. Mm-hmm. Den är jättebra. Den är, de har liksom lyckats träffa den där mellanpunkten, eller det vi kallar i Sverige för lagom. Mm-hmm. Det som passar ganska många. Sådär. Den är liksom lagom stor har, är så, och är lagom. Den är väldigt snabb och ja, såna här saker. Alltså det kunderna har efterfrågat den senaste tiden, för de har ju också fått kritik för många av sina senaste modeller. Är det här en förbättring? En klar förbättring. Mm. Det är också en lite dyrare förbättring. Ja, för den är inte, den är svindyr jag tänker. Ja, den här kostar 11,3. Nej, 11,5. Och sen finns det en för 13,4 om jag inte missar mig. Vilket är liksom mycket, inte mycket pengar utan det är väldigt mycket pengar. Vansinnigt mycket pengar. Kan inte du, nu när vi har en här bild på den, kan inte du ta upp den? Visa, om du går på startmenyn helt enkelt. Ja, ska vi se. En av nya, nyheterna är att man... Nu speglar vi din telefon förresten, ja. Så nu kan du ju köra på. En av nyheterna är så här bland annat. Om inte jag tittar på den så ser ingen var, var den där notisen är för någonting. Vilket är bra i det här fallet, för att jag vet inte vad det står under den här notisen. Men när jag tittar på den så, så går locket upp där och då ser man att, att en kompis har uppdaterat sin dator. Då sveper jag upp den. Okay. Så kommer jag. Istället för att trycka på hemknappen så sveper man bort saker så att jag liksom kasta bort appen istället. Och hur känns det då? Är det liksom bättre? Det sätter sig efter bara någon minut. Liksom. Okej. Okay. Och sen så finns kontrollcentret där uppe istället. Men de släppte ju 8 då för ett tag sedan. Den har ju inte sålt sig jättebra. Troligtvis för att man kanske är mer sugen på 10. Ja, den har sålt okej ändå faktiskt. Okay. För att vara en som... Alltså, en jag trodde att den inte skulle sälja alls. Okay. Men den här, nu är ju liksom sådär som det var på den gamla goda tiden tänkte jag säga. Men nu idag har det ju varit köer utanför Apple Store. Mm. Alltså liksom, det är liksom tillbaka på det. Det finns ett enormt sugande efter den här. Framförallt så är det ett enormt sugande efter den här för att vara en så dyr grej. Alltså den är ju jättedyr. Mm.